idiot. När han skulle mösa fick han nog bör ganska fort. Han var åsiktsregistrerad för ett naziblott han gjort. När han senast ägde skolan som skulle göra han till slut, då fick han diagnosen av det hålet han får ut. Nu jobbar han som ordningsvakt på pizzan i vår by och gifte sig med Malin så fleser man i spyr.